Har du sett? Här är en modell på en stolpverkskonstruktion för en, ja, en stuga. Och Det är ju den där drömmen om att ha en vedeldad bastu som finns. Och Nu har den kommit ett steg längre. För någon film sedan så berättade jag om min vision. Min vision att kunna gå ner till en bastustuga som har ett vedeldat bastuaggregat i sig och sätta sig där och få den där speciella värmen som en vedeldat bastuaggregat ger. En bastustuga byggd med stolpverksteknik, alltså en stuga med en Och I den filmen så visade jag två böcker. Jag visade bland annat Jack Soborn här, Timberframe Construction och Will Beemers Timberframe. Och i den här boken så berättar jag att det, det finns ju faktiskt lite ritningar här på hur man bygger en sån här liten stuga i denna då. Och den har också, om man, om man bläddrar fram i boken så har den olika eh, versioner av den här stugan. Hur man kan bygga på loft och eh, ja, bygga den som ett riktigt hus egentligen, skulle jag vilja säga, på olika sätt. Här är flera olika varianter och hur man klär in det. Här ser man ju att det är någon som har byggt nästan ett riktigt hus, eller på så här Men det, det finns stora varianter på det. Det jag upptäckte när jag höll på med den här boken och tittade i den, det är att det är inte fel att ha båda böckerna i kombination. För den stugan som finns i den här boken den bygger på en konstruktion som finns beskriven i den här boken. Och för att få ihop måtten så är det inte dumt alls att ha båda böckerna att titta i samtidigt. I förra filmen så nämnde jag även den här boken av Ulrik Jurt Lassen som beskrev där, då berättar jag, hur man gör en egen bock, sågbock, i stolpverksteknik. Ska säga det då att de här två böckerna som jag har pratat om här nu, Learn to Timberframe och Timberframe Construction, de är ju amerikanska. Så de visar ju hur man gjorde i USA på den tiden, medan den här boken kanske då mer visar hur vi har gjort uppe i Skandinavien. Förresten, Jack Sabon som har skrivit den här boken kommer att komma till gott och hålla en, en kurs i stolpverkskonstruktion i sommar, har jag sett. Någonting att kolla upp för den som är intresserad att få kurs av han som har skrivit den här boken som väldigt många refererar till i stolpverksvärlden som det verkar. Jag har också sett förresten att Will Beamer har varit i Sverige och pratat på en konferens som Stolpverk Norden har haft. Och den här boken så så är det faktiskt så att den innehåller också ett stolpverksprojekt som är att bygga en, en stuga. Och Här står det i texten att den bygger på den stugan som Will Beamer har i, i sin bok. där. Och Den här innehåller precis allting. materiallister, här är ritningar och ritningarna kan man då ladda ner också från nätet. Det finns en länk i boken. Allting är i millimeter i den här boken, så vill man bygga en stuga och få det väl beskrivet hur man gör i teknikerna med videogenomgångar som den här boken hade då, så är ju detta kanske det rätta valet. Och sen så här precis i slutet av den här boken så finns det några varianter om hur man gör den här stugan till en friggebord eller någonting annat. Och ja det står, det står lite beskrivet med alternativ i den här boken. Den stugan som är med här, om jag har förstått det hela rätt så är den använd i utbildning på Göteborgs universitet. Där man har använt, så det, det är flera skilda förbindningstekniker som beskrivs i den här boken. mer jämfört, Här är liksom samma teknik för att foga samman samma delar och på det amerikanska sättet. medan den här stugan kanske är mer för att lära sig olika tekniker, så det, det finns några olika varianter i stugan. Då. Ulrik Joklassen är ju doktor i hantverk. Så, ja, han har disputerat i hantverk på Göteborgs universitet. Det jag sa i den filmen också det var ju att jag skulle vilja lära mig mer om träslag. Vilka träd ska jag hämta ifrån skogen och vilka träslag ska jag använda? Så jag skaffade en bok som heter Nordiska trädslag av Torbjörn Dahlgren, Sven Wistrand och Magnus Wiström. Där. Och den är verkligen noggrann och går igenom de svenska trädslagen riktigt ordentligt med tabeller på hur det är med torkning och Alltså krympning och olika hållfasthet och, och sådana saker. Och sedan så innehåller boken dessutom en, en förteckning över massa olika trädslag och de, dess egenskaper, vad de finns i Sverige och ja, vad man ska använda trädslaget till. En jättefin bok som heter Nordiska träd och trädslag. Kolla vad jag har gjort! Jag har gjort ett stolpverkshus i ett CAD-program, Fusion 360. Jag tog ritningarna i Ulriks bok och så modellerade jag upp det i Fusion 360. Och Fusion 360 valde jag för att det är gratis för privat bruk. Jag skulle kunna använt SketchUp. Det finns en version från 2017, SketchUp 2017, som är gratis. Men den börjar bli lite gammal och uppdateras ju inte så att det kanske kan bli lite säkerhetsproblem och inte minst att du inte använder en nyare dators prestanda på, på rätt sätt. Skulle jag köpa en licens SketchUp SolidWorks eller för den delen Fusion från Autodesk så är det skyhöga licensavgifter. Så därför blir det Fusion 360 som jag använder istället. SketchUp används mycket i konstruktion av de som arbetar mer professionellt, för det finns ett plugin, ett liksom verktyg som gör det lättare att göra stolpverkskonstruktioner. Där. Men det var nyttigt att modellera upp ifrån de här ritningarna. Den här boken innehåller ju hur man ritar på, den pratar om referenssidor och så. Men när man, när man gjorde själva modellen och började modellera och se de här bitarna, då inser man att man kan inte ta väck vad som helst, utan man måste tänka på att man har referenser för nästa del, för nästa hål och alla vinklar och så. Så det gäller att välja vad man plockar bort. Och När man gjorde 3D-modellen så lärde man sig verkligen det utan att bearbeta trä. Då. Från den här modellen så kan jag själv sedan plocka ut och göra 2D-ritningar. Nu kan jag ju kombinera de här böckerna. för... Här får jag ut dimensioner. När jag har ritat upp det så får man bättre förståelse för vilka dimensioner som används var. Så nu kan jag själv göra förändringar och anpassa det till vad vi vill ha för bastustugan. För det är ju så att ska vi ha den som en friggebod, då måste vi tänka på tre meters höjd och 15 kvadratmeter. Gör vi en attefall så är det lite andra saker. Och ja, Det beror ju på vad man kan bygga, hur man kan bygga med bygglov och sådana grejer. Men det är jättenyttigt att modellera upp i Fusion 360 och det är jättebra att det finns ett sådant kraftfullt CAD-program som är gratis för privat bruk. Jag kan använda CAD-programmet också för att se saker som alltså hur, hur jag ska planera innehållet. Hur stor ska bastun vara? Och vill man ha en liten relaxavdelning ska man ha en liten avdelning där man kan tvätta av sig även om det är off grid så liksom skölja av sig med vatten och så. Så man kan ju fortsätta att modellera och fortsätta att drömma. Och en, en sak där. Vad ska jag ha för bastuaggregat? Jag tror det blir så att det blir någon sån här som har en vattendel som man kan värma vatten som man då kan blanda med kallt vatten om man vill tvätta av sig, om man inte har en, liksom en dukt där. Det har man ju inte, hade man inte förr, utan man värmde vatten och så hade man en hink med kallvatten och en med varmvatten och så använde man det för att tvätta av sig och så. Det kan vara i bastun eller utanför, en liten avdelning utanför bastun där man tvättar av sig. Men det är väl nästa steg att fundera lite på vad det är för aggregat och titta på avstånd till väggen och, och skorstenar och sånt här som man kan använda då och modellera upp i 3D också. Drömmen lever vidare om ett en bastustuga. Att eh, få gå ut, tända upp en eld och så kunna komma lite senare, få gå in i bastun som har blivit varm. Det här mysiga, härliga, vedeldade värmen i en bastu. Den här bastun kommer från Kalle Flodin i norra Sverige som eh, har gjort sig en bastu i ett av hans uthus där han bor mitt i skogen. och hade hjälp av Tallas faktiskt för att göra den här bastun. Men det är det jag drömmer om. Få kasta på lite vatten på aggregatet och känna ångan kommer. Det kommer att bli jättehärligt. Jag måste välja material och vi ut i skogen och hämta virke. Så det är väl det jag får börja med. Jag säger hej hej från Sundhult.